Ja. Mm. 1,06 mil blir det. 10,6 kilometer kanske man kan säga. Som inte. Eller 10,6 mil kan vi ju låtsas att det är. Då kommer vi tycka att den är jättekort. Ja, då blir det jävla mycket. Har du startat kameran? Ja. Alltså inspelningen? Ja, det var ju det jag gjorde förut. Ja. Kom igen. Samma. 10. 5, 4, 3, 2, 1, kör! Höger 6, 180. Varning, smalt gupp, vänster 3, minus halv, lång 200. Här går, jättebra. Över krön förbi älgtorn 100. Litet krön 50. Vänster 4 ner 60, höger 4.